Marcus. Det här är en ovanlig bild från en partistämma. Ett viktigt politiskt beslut som avgörs av slumpen. Det här är bra TV. Och här är vinnaren, läraren Marcus Lindberg från Blekinge, var den som tydligast gick emot partistyrelsens förslag att obehöriga lärare ska få rätt att sätta betyg. De som är obehöriga, de saknar framförallt den biten i utbildningen som tar kretsar kring läroplanen. Och det är ju det som själva bedömningen och betygssättningen tar och bygger på. Men samtidigt är det ju stor brist på behöriga lärare. Måste man inte ändå tumma på det här lite grann då för att klara betygssättningen? Ja, min åsikt är ju inte att man ska ta och tumma på kvalitetsnivån som man har satt upp. Och i den 3 timmar långa debatten med över 90 inlägg var det många som höll med Marcus Lindberg. Vi måste tänka på barnen här. Det är ett måste att en legitimerad lärare som sätter betyg på våra barn. Men att låta obehöriga lärare sätta betyg, det löser inget problem. Det är snarare en förolämpning mot lärarlicensen. När röstningen genomfördes blev utfallet helt jämnt. 246 för partistyrelsens linje, 246 emot. Och lottning fick alltså avgöra den hetaste frågan. Det fanns ju en lotteririksdag för ett antal år sedan också. Det är klart att det har sina nackdelar, men det är ju demokrati i sin del också. Att vi har stadgar som avgör hur en fråga ska hanteras när det är lika resultat. Och då, det är bara att acceptera och det är en del av en partistämma.